Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Erkomi Kontorsmöbelhuset, inreder ditt kontor. OKQ8 Voxnäsmacken, din servicestation på Hagalundsvägen 29, service med ett leende. Och Racket Center Karlstad, tennis, badminton och squash spelar du förstås hos oss. Ja, då ska ni känna er hjärtligt välkomna till Glimt Sport och sätter i vägen KMTI här, och vi fortsätter att prata med spelarprofiler här, och Niklas Nilsson, Karlstad innebandy, välkommen. Tackar, tackar. Målkom från början, du kan väl berätta lite grann hur du kom in på innebandyn? Ja, det var när det var pappa som startade upp ett lag i våran årskull, och bästa kompisens pappa här, så att det var ett gäng som drog igång i Lindfors. Ligger strax utanför Målkom där, så att en liten gymnastiksal. Det var typ 6-7 år där, så att sen gick det ner till Målkom, och vi gick ner till gamla hallen där då. Och då heter laget Örnen, va? Ja, stämmer bra. SK Örnen. Mm, ni åkte runt och spelade i Värmland. Precis, precis. Så att jag har som sagt spelat innebandy sedan 6 år där. Fram till HJ17-18 någonstans. Stod i mål hela tiden? Nej, jag började ute faktiskt. Det var väl fram till 13-14 års ålder när jag kanske hoppade in i kassen. Som sagt, pappa var ju sagt ledare där, och så fick han ett målställ hemskickat här, så att tyckte jag var lite tuff där, så då var jag tvungen att testa en träning efter det, så att. Men innebandyn är relativt stor där i Målkom. Ni fick en halv till där, så det, precis. Det finns bra möjligheter. Precis, det är innebandy och fotboll där man kan göra lite när man är lite yngre där, så att det, åker man dit och tittar på när A-laget spelar, så är det alltid barn ute på plan så fort det är paus och står och skjuter, så att det är en viktig del i Målkoms samhället där, tror jag, med sporten och allt sånt där runt omkring. Viktigt för sporten i stort också, men sen gick du vidare ifrån, du ville ta ett steg till, du kan väl berätta om det. Precis. Ja, då stod du väl valde mellan Karlstad och GS där. Kände väl lite att stod och vägde lite fram och tillbaka, men till slut så landade på GS. Forshaga. Precis. GS 86. Precis. Så jag var där i 2 säsonger. Och sen efter det så har jag gått vidare till Skoghall, som jag var i 6 säsonger. Och nu då, nu är jag inne på min 3:e säsong här i Karlstad. Ja, 6 säsonger i Skoghall. Det är också en familjär och bra klubb. Och, hade du tankarna då någon gång på att tidigt att du skulle vidare till Karlstad då? Ja, men hade väl lite funderingar där liksom, så att jag var ju bakom Jon där och fick inte spela så mycket där de första 2 säsongerna där. Och då började jag med att fundera. Karlstad var ju ryckt i mig redan då, så att men det har nog format mig lite också liksom, att lite som jag är nu, så att det gäller, man kan inte ge upp. Det måste en hårt arbete lönar sig till slut, så att både till för- och nackdelar och sagt att inte få stå så mycket till en början kanske, men se och lära lite först. Mm, du fick ju breaket lite grann i vinter här. Du kan väl berätta, vad är det som har gjort nu när du har kommit till Karlstad att du har fått den här utvecklingen då? Ja, det kanske man blir lite mer mogen kanske. Men sen är mycket del också, en stor del i det hela är att mycket matte Karlsson nu. Med målsträningen och allt det här, så att just så att få den hjälpen att verkligen grotta ner sig på detaljer, hur man förflyttar sig hit och dit liksom, allt går ju så mycket snabbare nu i SSL, så att det gäller att tjäna de där små hundradelarna liksom och försöka vara tät hela tiden. Målvakter syns ju alltid misstag. Var det spännande under hösten då när du kände att de kanske hade lite bättre på gång den här gången än förra svängen uppe i SSL? Ja, både ja och nej. Sagt, jag är väl ganska lugn som person, så att jag var väl inte så där riktigt, ska man säga, stressad eller någonting liksom. Och också var det vänd väl för min del, eller börja komma igång riktigt. Det var ju där vi var iväg i Linköping och mötte Linköping och Sirius där. Då kände jag att nu har man verkligen kommit igång i det hela, och kände att man klarar av att spela mot de bästa, så att, och sen var det ju bara rida på den vågen, så att var det landslag sen också? Ja, det var väl nära det i alla fall, så att så att det tyder väl på att man gör någonting rätt i alla fall, så att vad tänker du nu då under sommaren här? Gör du några ändringar i träningen eller lyfter du på lite mer här för att ta det steget kanske och bli en landslagsmålvakt? Ja, det sagt, det lockar ju nu. Så att man försöker ligga i lite hårdare nu under fysen, och sagt även här inne på gymmet gäller ju sagt bli lite starkare, lite explosivare, så att kan få nytta av det sen i kassen sen, så att. Tränar du någon specifik målvaktsträning på sommaren också då, eller?
smidighet eller någonting eller? Ja, det försöker man lägga in också så att och sen lite stretching lite här och där och liksom rörlighet så här och det och sagt att stå lite kasta lite heter det studsbollar mot väggar och så här och försöka få in lite reaktioner och sånt där också. Målvakt, nyckelspelare och kan alltid brukar vara lite speciella. Vad har du för styrkor som du tycker då? Ja, det är väl placeringssäker och lugn tror jag. Det är väl inga direkt yviga rörelser. Försöker jobba tät och skapa ett lugn till utspelarna liksom, så att de ska lita på en annan som sitter där bak. Så att försöker väl jobba, bli lite mer snabbare, explosivare. Liksom, så att, och det fick du lite grann extra med när du fick när det blev tal om landslaget där så har du känt att du vill mer. Ja, absolut. Så att ja, det blir en extra morot och sagt att göra de här. Vi tränar så pass mycket ändå så att då blir det lite lättare att gå till träningen varje dag. Så att, har du satt som mål, något speciellt mål där då för vintern nu eller? Ja, det är väl att göra det bättre än förra säsongen så att det är väl det man får börja tror jag. Laget då, vad tänker du då? Möjligheter då? Ja, det ser väl ganska bra ut tycker jag med alla nyförvärv och sånt där så att det blir spännande att se nu när alla kommer här nu i början på augusti så att det ser vilken form de kommer i och sagt det gäller bara hjälpa in dem och komma in i laget på ett bra sätt så att det ska bli riktigt intressant faktiskt. Mm. Niklas Nilsson, Karlstad innebandy målvakt, lycka till i vinter. Tack så mycket. Och till er andra, ni fortsätter väl att se på Glimt TV och ni följer väl oss på sociala medier, Facebook och Instagram. Ha en bra dag. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Erkomi kontorsmöbelhuset, inreder ditt kontor. OKQ8 Voxnesmacken, din servicestation på Hagalundsvägen 29, service med ett leende. Och Racket Center Karlstad, tennis, badminton och squash spelar du förstås hos oss.